Tjena igen, så tillbaka med en ny video. Det är lite shootout commentary. Straffläggning, vi kör med Timrå mot New York Islanders. Alltså, hoppningsvis går det lite bättre i denna straffläggning. Vad börjar vi med? Vi börjar med klassisk flying power check. Ja, det börjar så där. Det börjar sådär. Men Timrå tänkte jag väl snacka lite om idag. Timrå som har gått bättre än vad många trodde. Jag rankade dem ganska högt upp ändå, men just nu när jag spelar in det här ligger på en fjärde plats. Så det är kul. Ska vi se vad vi kan hitta på här. Vi åker in. Det tar lite långsamt. Dra backforehand, back. Skulle precis dra över den på backhand. Det gick ju åt skogen direkt där alltså. Men när han ligger fyra just nu, det har gått bra får man ju säga. Då gör han sådär. Brock Nelson bara åker rätt in. Drar upp han i krysset alltså. Men Dahlén får man ju ändå säga har varit ganska bra ändå. Han ligger nästan lite så under point per game. Är väl ändå helt okej. Okay. Skickade bort LaLeggia. Tog in den här finska backen som har varit... Äntligen satt den. Emil Pettersson. Jag har försökt med den i några strafflängder i rad nu. Jag har misslyckats med den många gånger. Äntligen får vi dit en liten snygg strafflängd. Ska vi se, kommer han åka i full fart igen? Full fart! Han sätter den också. Han har gjort samma sak varje gång. Full fart och sen svänger han ut den ena sidan bara och skjuter. Ja, det är nästan så att jag ska sluta bara göra flying poacher och bara ställa mig på den sidan. Möjligtvis ska vi se här. Åker in på den här kanten nu istället då. Ska vi försöka... Okej, okay. Så kan man också göra. Okay, vi ligger fortfarande under den här strafflan. Han satt varenda en. Men den här finska backen de har tagit in. Anonym beast liksom från Finland plockar... Helt plötsligt är han ganska bra om vart vad jag har hört och det jag har sett ändå. Så han varit pretty good. Nu då, ska vi hoppa över kanske? Han har väl gjort flying pokeshit varje gång. Hoppa! Då gör han det inte bara för det. Och vi förlorar. Vi släppte in varenda puck alltså. Yikes. Men ändå, jag gillar Timrå ändå. De är ganska sköna lira. Anton Lander är ju där och har varit också riktigt bra. Har han varit när han har spelat liksom bra i alla zoner som man säger. Men ja, vi hoppar väl in en ny. Det här håller ju inte. Nästa då, vi kör med Frölunda. Det är troligtvis samma grabb som bara kör strafflängningar med Islanders tydligen. Men Frölunda, lite sämre har det väl gått i år kanske. Men samtidigt är de typ så här, om man kollar på tabellen så, okej. Okay. Så, man kanske ligger på typ åttonde plats eller någonstans där liksom. Men så är det så här, ja men det är en poäng upp till slutspelsplats liksom. Det är så jämnt det är. Nej men, han missar äntligen. Vi räddar den inte, men han missar mål istället. Snackas ju om Louis Eriksson ska de ta in. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det faktiskt. Nej men, fasen, flying poacher på den här grabben all the way. Jag vet inte vad jag tycker om Louis Eriksson. Alltså, haft några tunga säsonger i NHL. 37 år. Ska han komma in nu i liksom november. Men alltså, vad fan. Han gör så jäkla tråkiga straffar. Men de är liksom, ja. De funkar ju så himla bra. Men, ja. Som nu, Ryan Lash har inte heller varit ett prima ballerina. Jag var alldeles för långt ut. Alldeles för långt ut, annars hade det ju kunnat vara en ganska bra move det där. Ska vi försöka med den här backhanden igen? Vi kan försöka. Fake flying! Han går in för slaggan, okej. Eller ska vi göra en... Jag har det, ska vi göra den här, man försöker dra den mellan benen. Och sen är mellan benen på mig också. Oh! Woohoo! Jo, Lundqvist sätter den. Let's go! Den funkar ibland. Väldigt sällan funkar den. Uff, det måste verkligen vara precis med det där att målvakten slänger sig samtidigt. Men den sitter ibland och då är den snygg. Tycker vi egentligen om Frölundas nya loggar här? Alltså, jag vet inte, man vänjer sig fort normalt. Men alltså, jag vet, det känns fortfarande inte rätt, känner jag. Uff, vi tar den. Härlig save. Känns fortfarande konstigt, tycker jag i alla fall. Jag vet inte om ni har vant er med den nya loggan. Men det känns bara... Jag vet inte. Den känns lite sisådär, om jag ska säga det utifrån. Oj, Max Friberg, nu gör vi en enkel, simpel straff. Nu vill jag vinna en straffläggning här.
Men liksom, ja, jag vet inte riktigt. De var väl tvungna att byta tydligen. Och då, ja, jag vet inte riktigt. Det känns det när man vänjer sig till slut. Men vad fan då, ska vi göra en sista nu då? Om vi sätter den här så vinner vi inte riktigt. Men vi har bra läge. Ska vi göra en... Man åker in här. Åker in. Backhand! Oh, nej. Nej, den funkar inte alls. Jag tänkte att han skulle göra någon flying poke check eller någonting. Men han bara stod på mållinjen. Ska vi göra en poke check? Nej, vi fejkar. Åker in. Och så bara räddar vi nu. Sadden straffar. Nu jäklar. Eller var det där första sadden straffen kanske? Ja, det var det. Okej. Du omsätter den och vinner alltså. Greco, var det det? Han har inte heller varit så himla bra faktiskt. Jag trodde han skulle vara bättre inför säsongen. Trodde jag lite på honom. Han har varit så här, gjort några poäng, gjort några... Jag vet inte riktigt. Lite så här so-so. Oj, han går in slaggad direkt. Okej. Nu är chansen att avgöra igen då. Kiamian. Nu har han med in alla. Han har ändå varit helt okej. Vad jag har sett. Ska vi göra en... Oh! Nej. Fan. Funkar inte allt. Han bara står på mållinjen och han slutar gjort pokeshakes. Han fick bara åka när vi gjorde pokeshakes. Det är en pokeshake. Fake pokeshake! Nej men jag gick. Jag drog åt vänster. Målsen åkte höger. Tro mig. Nu måste vi sätta den här. Fan då. Vad ska vi göra? Okej, han bara var svintråkig att möta om man skulle helt ärlig. Han bara står på mållinjen. Nej, vi förlorar igen. Vad fan då? Vi kör väl en till med NHL-lag den här gången, känner jag. Känner vi slumpar fram ett lag. Vi tar Minnesota Wild. Ja, men visst. Varför inte? Kirill Kaprizov, Zuccarello, Matt Boldy. Har några sköna straffläggare ändå. Därför ser vi hitta någon straffläggare. Någon straffmotståndare ganska fort då. Nu då är det samma grabb igen. Men vad fan. Han kör verkligen New York Islanders. Varje strafflane. Han måste verkligen gilla New York Islanders. Det är jäkla tråkig motståndare mot. Skulle vi tro att han åker in full fart och åker på en sida bara. Men jag tog fel håll igen. Ja, han gjorde exakt det. Okej. Nej, men vi får försöka lägga ut några snygga straffar. Ska vi göra nu då? Ska vi åka in här? Matt Boldy. Vi åker ut på kanten. Jag såg ut som den åkte rätt in där. Nej. Precis när jag skulle göra den här ut på, lägga ut den på Forsberg och tappa pucken så blev det sån där. Nej, men han... Ja, nej, jag vet inte riktigt. Han kör bara rätt framåt sidan. Nej, men det är väl inget svårare än så. Han vill vinna, han ska bli etta i världen. Här är hans stil. Vad fan, så missar vi. Lägger han ju den värsta saven, Jan, bara för det. Ja, nu då. Ska vi försöka göra en räddning här? Ska vi göra hur vi ska stoppa den här grabben? Full fart, det är ändå ganska bra taktik. Full fart, bara rätt in. Ja, full fart, ta höger vänster. Nu då, Kaprizov. Ska vi ta på där då? Ska vi göra någon... Vad ska vi göra? Det blev absolut ingenting utav det hela. Jag vet inte, jag frös lite när han la sig sådär. Då frös jag ihop. Fan. Ska vi bara gå in och bara skjuta? Jag känner att man fintar. Varför det gör han det och det funkar? Jag kände det. Vi förlorade direkt. Ja, men det här håller ju inte. Nej, men då möter vi inte samma grabb. Nej, men jag tänkte... Eller det kanske är samma grabb. Jag har inte lagt minne på vad han heter dock. Jag tänkte att jag kör tills jag vinner med den här Islanders-snubben. Men nej, jag vet inte riktigt om det kanske är... Han kanske la ner. Vann tre raka strafflägen och lägger ner nu. Eller så bytte han lag till Detroit. Det hade ju varit sjukt det också. Jag skulle bara skjutit den. Jag skulle bara smälta upp den. Ja. Blev Tampa Bay när jag slumpade fram där. För att se om det är samma lag man känner igen. Han fick ändå en sen gamertag. Han har inte samma... jag tror inte det är samma snubbe. Okej, jag vill ju möta den Islanders-snubben igen. Men det verkar inte vara samma grabb. Han är inte samma taktik. Så ja. Vi får se om vi kan vinna den här då. Vi åker in, vi åker höger, vi åker vänster, vi åker... Nej, men vi drar den i stolpen. Men va? Och sen då Larkin, kom igen då. Vad har du att ge mig? Kom igen då, Vasilevski i kassen. Han bara, ett snabbt skott. Alltså, den ser man inte alltid. Ska vi också ta ett skott eller? Kuchy då, vi kan inte ta ett skott med Kuchy. Ska vi bara hoppa över han? En poke. Han var inte en flying poke i grabb. Nej, den där funkar ju bara när de är poke-checken. Men, nej, nu är det Sadina.
Nu allihopa var dåliga. Men alltså, vad fan är det? Jag känner att jag har den där, men Vasilevski står och sover i kasten, eller? Nej, men han bara åker in. Han är lite dålig position. Ja, ja. Nu då. Ska vi se, vad har vi för variant? Vi har ju den gamla klassiska. Oh! Nej, men vad fan? Sen det funkar en gång. Kommer jag testa den livet ut igen. Funkar det en gång? Ja, oh, ja. Ska vi hitta på någon... Jag tänker vad vi ska lägga för straff nästa omgång. Just block där. Nu måste vi nog sätta den här, tror jag. Annars är det... Han kör det fyra förluster på. Så är det fan. Corey Perry av alla grabbar. Av alla grabbar. Corey Perry. Jag fick inte ens skjuta. Jag vet inte, de blåste innan jag sköt. Jag vet inte vad jag gjorde för fel. Åkte baklänges. Jag vet inte. Fan, vi förlorade fyra straffläggningar. Jag ville bara gå in och ha lite skoj. Ja, ah, vi satte i alla fall en snygg straff. Minns ni den? Ja, ah, jag minns den i alla fall. Den var snygg. Bort... Oh, äntligen satt den. Äntligen satt den. Men ja. Ja, nej, det var ju deppigt. Deppigt. Vi la några snygga straffläggningar. Vi får nog jobba på vårt målvaktsspel när vi kommer fram till. Vi får jobba på målvaktsspel. Men hoppas ni har en bra fredag allihopa där ute. Tummen upp den här videon. Fyra stycken straffläggningar blev den här videon. Ja, jag hoppas ni har en bra helg allihop. Så allting för mig. Så hejdå.